Den första låten som The Namelosers sjöng och spelade i, det var Land of a Thousand Dances. Och medlemmar i The Namelosers, Tommy Hansson som är sångsolist. Göran Frid, han spelar trummor. Christer Nilsson spelar bas. Och Johnny Andersson, han spelar gitarr. Och Johnny, nu vill jag gärna att du kommer hit med lite grann. För om inte du gör det och förklarar hur din gitarr låter, så tror jag att det blir folkstorm uppe hos herr Rydbeck i Stockholm ikväll. Vad är det för ljud? Det är en slags distorsionsapparat du har, helt enkelt. Ja, just det. Jag vet inte alls vad det är. Jag vet bara hur man sköter och hur det låter. Du tycker det låter festligt i alla fall? Ja, det tycker jag i alla fall. Ja, det är ett eget sound ni försöker skaffa er. Ja, just det. Vi var ute på Europafilmstudier i den här serien Popdeckarna, och då tror jag att ljudingenjören där ute, Rune Andreas, som kallar det hela för en fussbox. Så jag tror att det är det riktiga namnet på det. Det låter rätt kul i alla fall. Tycker inte ni det också? Jo, sa skåningarna. Och med det så fortsätter du ner Losers i två låtar till. Hoochie Coochie Man och Suzie Q. Ah!
Det var baksidan på vår senaste singel som kom ut inom kort. Och vi ska fortsätta med framsidan som kommer att heta On Top of the World.